Det är så drygt när man tappar någonting på golvet nu för tiden. Hej på er! Hoppas allt är superbra och välkomna tillbaka till en ny gravidvideo vecka 32. Tror jag. Jag kallar i alla fall den här veckan 32. Det är 31 veckor plus en dag idag. Vilket jag tänker att då är man ju i vecka 32. Och det är ju vad min app säger också, att du är i vecka 32. Men det är många som säger sig olika, att de kallar den här veckan fortfarande för 31. Många är väldigt noga med att säga så här, 31 plus 1. Men vad säger ni när ni ska säga en vecka? Säger ni vecka 31 nu? Eller vecka 32? För mig så är det här vecka 32. Och 61 dagar kvar. Vilket betyder att det är inte långt kvar nu. Man kan ju föda idag. Jag kan föda imorgon. Jag kan föda om en vecka, två eller tre. Men här i Värmland så är man aldrig gravid längre än till vecka 42. För att när man kommer in i vecka 42 då blir man igångsatt. Vilket gör att ja, förlossningen sätter igång helt enkelt. Så då får man föda vare sig man vill eller inte. Men det är ju vanligt att man föder i vecka 38, 39, 40, 41, 42. Så att det är liksom, det kan ske om 7 veckor, det kan ske om 10 veckor, jag vet inte. Jag har i alla fall packat BB-väskan som ni såg i min förra gravidvideo. Jag kände dock redan där att det här är too much, jag behöver inte allt det här. Det här känns inte riktigt bra, jag bara hade hur mycket grejer som helst. För jag följde ju den här listan på typ, var det på Pampers hemsida eller någonting. Jag packade om den sen med hjälp av er och era kommentarer som jag fick efter den videon. Det var verkligen guld värt, men det var också väldigt svårt för att ni hade så himla delade meningar. För att vissa BB får man inte blöjor och bindor och allt det där. Vissa får man det. Andra sa, babynästet var det bästa jag hade med mig. Andra sa, du kommer aldrig använda det på BB. Så att det är såhär, gud, vad ska jag göra? Så att jag tror att man får känna efter själv och tänka så här, vad vill jag ha med mig helt enkelt? Så att jag kanske kan skriva den här packa BB-väskan-listan eller vad som finns i min BB-väska under den här videon. Om ni undrar vad som faktiskt blev med i min väska till slut. Vi var till barnmorskan igår och allt verkar se bra ut faktiskt. Jag tog ju blodprov sist och de såg bra ut. Jag gjorde glukosbelastning. Det ser bra ut. Jag har ingen graviditetsdiabetes. Vi tog blodtryck vilket var bra och vikten hade nog gått upp 1,23 kilo sen sist jag var där. Och sen tog de SF-måttet och det var det som jag var mest orolig över. Jag tänkte såhär, gud, jag har en ganska så liten mage. Kurvan är under såhär normalkurvan. Och jag tänkte såhär, tänk om det har liksom... För det känns inte som att min mage växer så mycket. Det är så himla svårt att märka det själv för man vänjer ju sig med den. Och jag tänkte såhär, men gud, tänk om den inte växer som den ska. För att det viktiga är inte att ha en stor mage utan att man följer sin egen kurva. Att de liksom mäter den varenda gång man är där så här och sen så ska den följa en kurva som i alla fall går uppåt. Så att den inte går liksom uppåt ett tag och sen stannar av, vilket betyder att det i så fall är någonting som inte är som det ska. Men det verkar vara som det ska i alla fall för att den är liten men den följer sin kurva och går framåt och uppåt och så. Så att det känns väldigt bra. Eller det känns för bra för att vara sant. Jag känner bara så här, när kommer det inte bli bra? Jag har börjat få lite foglossning, tror jag. Jag känner av en liten typ så här smärta i ryggen efter att jag har hållit igång en hel dag. Mest på ena sidan här, men jag börjar bli väldigt så stel också. Alltså på morgonen när jag vaknar så är jag verkligen typ stel. Men annars, inga problem. Jag mår verkligen superbra. Jag sover skitbra. Jag somnar hur snabbt som helst på kvällen, vid typ så här 11. Sover hela natten utan att vakna en endaste gång. Och sen vaknar jag helt klarvaken och pigg typ klockan 7-8 sådär. Och sen är jag tyvärr inte pigg hela dagen. För jag tror att den här tröttheten har börjat komma tillbaka. Jag känner mig trött redan nu. Och nu har jag bara varit vaken i... Ja, klockan är 12 nu. Så jag börjar känna mig lite trött under dagarna igen. Men det är ganska förståeligt. Bebisen växer ju ganska mycket i magen nu. Och i den här appen som det står så står det så här. Nu när halva barnets födselsvikt cirka är uppnådd ska den fördubbla sin vikt under de sista 8-10 veckorna. Alltså den ska ju bli dubbelt så stor i min mage nu. Och jag känner liksom så här, jag tycker ju att jag är nog stor. Jag behöver inte ha större mage för jag tycker att det börjar bli jobbigt att
ta upp saker som man tappar, knyta skosnören och man blir mer andfådd. Allt trycker verkligen på lungor och magsäck och jag känner att jag blir mätt mycket snabbare när jag äter och sådär. Idag, som avslut på den här videon, så tänkte jag att jag ska visa er lite saker som jag har fått ifrån er. Det kan vara privatpersoner som har gjort någonting, hobbyverksamheter och även företag. Alltså personer helt enkelt som har hört av sig till mig och frågat om de får skicka lite bebispresenter helt enkelt. Så jag tänkte att jag skulle visa er dem idag. Okej, först ut. Den här. Så himla söt. Kolla! Det här är renen Rune. Alltså jag tycker att den är så jäkla söt. Kolla. Den är verkligen så himla söt. Den här tänkte jag att man kan sätta inne på en hylla så här. I bebisrummet. Alltså, jag älskar honom. Och hon virkar ju alla sina saker själv. Alltså de är så jäkla söta. Det här är ju verkligen en så här perfekt dop. Present, eller typ present till någon som precis har fött barn. Alltså, så himla söt. Kolla den här. Så himla söt. Det här är en sån här, det kallas barnvagnsmobil, va, som man sätter fram i barnvagnen så här så att bebisen har någonting att titta på. Och den är så söt. Kolla, det är en liten elefant och så är det typ lite giraffaktigt. Och det här är en liten gris. Alltså de är så söta och jag älskar ju den här färgkombinationen också. Jag ska visa er hur den ser ut på vagnen. Kolla så söt. Kanske att man ska vända på den så att bebisen får se ansiktena. De är så himla söta. Kolla den här elefanten. Och så har han ett litet hjärta på stjärten. Och den här är faktiskt en privatperson som har virkat till mig. Jag vet inte om jag får säga ditt namn. Men tack så jättemycket. Här har jag fått en typ liten... En bild faktiskt, som jag tycker är så himla söt. Jag tror att jag visade den här tidigare i en vlogg. Men det är liksom någonting som jag kan sätta in i en tavla. Så här ser den ut. Visst är den söt? Den här fick jag innan Greta tyvärr dog. Och kolla, Benny och Greta style. Så himla söt, den här ska jag sätta upp på väggen i en ram. Hon har också en hobbyverksamhet och säljer tavlor till barnrum samt personliga namntavlor. Och Julia, om du ser det här, alltså jag har letat efter dina kontaktuppgifter. Men jag skulle jättegärna vilja få kontakt med dig angående design till mina bebiskläder som jag ska ta fram. Så mail hittar du i infoboxen. Kontakta mig. Det här är också från en privatperson som inte har något företag. Men hon har gjort, kolla. Först är det två stycken dregellappar med supersött kattmönster. Och sen är det napphållare. Alltså kolla vad söta. Superfina verkligen. Och sen är det en liten mössa. Tack så jättemycket. Nästa är en liten typ så här snuttefilt typ som jag fått från en tjej som heter Linn. Som gör det här som lite som en hobby. Samtidigt som att hon är mamma. Kolla, det är liksom som en liten filt så här. Baksidan är jättemjukt tyg. Och sen en liten rosett. Och så här ser den ut. Alltså så himla fin. Jag älskar den här gammelrosa färgen. Och så himla gosig här på insidan. Kolla här. En vit... drömfångare. Så jäkla söt. Undrar om jag ska hänga den här precis ovanför bebissängen. Alltså jag älskar att den är liksom helt vit. Och den här kommer ifrån en tjej som heter Made by Santu på Instagram. Och hon gör tydligen drömfångare. Och man kan liksom göra egna önskemål om man vill köpa av henne. Okej, hörni. Sist men inte minst så har jag en stor kartong här från en hemsida som heter lillahjärtat.nu och de har skickat en hel låda. Ja, först och främst är det den här, men sen i botten på den här lådan så är det massa paket. Jag har ingen aning vad det är i de här paketen, men det var två stycken som inte var inslagna. Den första var en sån här, det är typ som ett så här babynest. Jag har ju ett till babynest som jag har visat er flera gånger som är från Lovely by Cotton.
Så jag har nu två. Och den här är ju perfekt att ha med sig på resan. Ha och byta blöja i när man är ute på bilsemester. Eller ha hemma hos mamma och pappa. Alltså min mamma och pappa. Eller så. Man kan också öppna upp den här nere. Här är en mössa från ett märke som heter Elodie Details. Kolla vilken fin. Jättefin och mjuk och skön den var. Också nappar ifrån samma märke. Kolla. Happiness is born står det på den första. Och den andra är bara typ så lite guldprickig typ. Det här paketet låter. Jamen. Kolla. Det är en sån här liten skallra med typ rådjur på. Det ser som Bambi. Från ett märke som heter Zebra, tror jag. Ah! Här också från samma märke. Ja, men alltså fy sjutton vad söt. Kolla. Alltså jag gillar verkligen de här virkade sakerna. Jäklar, vilken söt. Ja. Kolla. Det är en napphållare. Också från det här märket som heter LOD, tror jag man säger, Details. Alltså jäklar vilken söt. En med en liten rosett på och så här guldknäppe. Åh. Oh. Åh. Oh. Gud, jag som verkligen har saknat någonting så här riktigt färgglatt. Kolla. Jäklar vad fin och vad mjuk den var. Vad är det här för material? Superfin. Och sen var det också ett par byxor. Åh. Kolla här fram. Det är typ lite volanger. Från Nova Star tror jag. Alltså jag älskar byxor. Där det är små så här fickor på. Jag tycker att det är så jäkla gulligt. Det känns som att det är min födelsedag. Det är också en sån här barnvagnsmobil. Jag tror att man kan ha dem typ för sängen också. Barnvagnshänge står det här. Här. Och nej, det är lite tejp på boken så jag kommer förstöra den. Nej. Carpe that fucking DM. En fyll i bok om mina första år som förälder. Jag har ju pratat så mycket om att jag vill ha såna här böcker. Som man kan liksom fylla i inuti. Om förlossningen. Förlossningen var beräknad till, så ska man fylla i. Förlossningen ägde rum. Och så skriver man i det. Och resan till förlossningen. Hur gick den till? En blöja i taget. Varje blöja du byter är ett steg närmare den sista. Alltså jäklar vilken söt bok. Kom ihåg. Dina bröst kanske aldrig kommer vara så fylliga som nu. Om du inte har 50 000 kronor att avvara. Mina egna statusuppdateringar. Här kan man liksom skriva i vad man kanske la upp på till Facebook eller Instagram eller någonting. Alltså gud vad kul att se tillbaka på. När, alltså om typ 20 år. Saker mitt barn säger och meningar och ord jag aldrig vill glömma. Alltså gud. Ja, det här var ju verkligen underbart. Okej. Sist men inte minst, faktiskt det största paketet. Oh. Samma märke, LOD Details. En filt. Supermjuk. Så här guldtext. LOD Details, Pearl Velvet Blanket, Premium Quality. Tack så jättemycket, lillahjärtat.nu. Alltså jag har fått så himla fina saker av alla er. Tack så jättemycket, verkligen. Nu ser jag verkligen fram emot att börja inreda i bebisrummet. Det är nog den mest frågade frågan som jag fortfarande får. Jag tror att jag redan har svarat på det här flera gånger. Och ja, vi ska göra en video och vi håller på att göra en video. När vi inreder och renoverar
barnrummet. Vi har renoverat klart det, vilket vi har filmat. Men nu ska vi också inreda det. Och innan vi kan göra det så väntar vi först på en säng och lite andra små saker som ska vara i rummet, som jag vill ha med innan jag börjar. Men sen så kommer videon upp när, så fort den är klar. Jag lovar er. Men det är inte klart än, helt enkelt. Tack för att ni tittar idag. Vi ska först och främst, innan vi avslutar, kolla på magen. Ni har önskat att ni ska få se den varje vecka, så självklart ska ni få göra det. Men jag säger hej då redan nu. Och sen ses vi i nästa gravidvideo på tisdag nästa vecka. Eller på torsdag och på söndag innan dess. Hej då!